Hallå allihopa, välkommen tillbaka till en ny video. Idag så hade jag tänkt att kolla ett spel som släpptes 1 augusti igår för mig när jag spelade in detta. Som heter Wild West Survival. Jag har alltid gillat lite såhär vilda västern tema. Så det här det är så lite intressant i spelet. Så vi testar. Vi kör en new game. Okej, så här får man välja map då. Rose Creek, Deadwood, Frozen Lake, Volcano Spring. Okej. Vi provar första Rose Creek. Okej, så här får vi göra vår gubbe då. Så. Sen. Det verkar inte finnas jättemycket alternativ. Okej, det var hair color. Så detta är ett early access-spel, så det kan ju komma mycket mer senare sen. Det hoppas jag verkligen på. Om det nu är kul. Jag hoppas att det är kul. Start game. Okej. Okay. Så jag vet faktiskt inte helt riktigt. Okej. Det var faktiskt lag. Hur... Varför laggar det här spelet? Men det känns inte som att det här spelet borde lagga. Men jag menar, det är ju som sagt early access. Texture quality. Okej, okay, bra stavning. Okej, okay, craft a stone axe. Kan man slå ett träd? Är det Minecraft detta? Jag vet inte om musiken är för hög också kanske. För mig är den lite högre. Oh, okej, okay, max FPS. Nu fattar jag. Den ska vi höja. Det är typ så. När jag kollar mot bergen, då laggar det inte. Men när jag kollar typ mot staden, då laggar det. Ja, vi får köra med så här antar jag. Nu ska vi se om man craftar här. Se kontrollerna. Tab, okej. Okay. Okej, okay, så vi har pengar, har vi. Stone axe. Vi behöver stick, stone och fiber. Jag antar att detta är sticks. Okej, okay, så vi bara går runt och samlar lite sticks, antar jag. Lite stenar, antar jag. Okay, vi går runt i staden här och kollar lite vad som finns. Craft a torch. Okej, så det finns typ quest och sånt här då. Tjena! Okej. Jag vill inte prata med mig. Bank. Okej, om vi försöker klara vårt uppdrag här nu. Vad hämtar jag? Fiber? Bush. Ah, okej, så det är i buskar då. Okej, nu fattar jag. Jag fick lite sticks från fiber. Fiber. Jag ser om jag kan crafta någonting här nu. Stone axe. Craftade vi, nice. Torch. Kan vi inte crafta. För jag antar att vi inte har tid med fiber. Se om jag har tillräckligt med... saker för att göra en torch. Och sen var det en pickaxe, va? En campfire. Över wood log och stone. Det här är antar att vi använder våran... Eller typ pickaxen och axen ser i stort sett nästan likadan ut. Oh! Okej. Okay. Går aldrig trädet sönder, eller? Ser inte ut som det. Så man kan stå typ ha en autoklicker och sen bara... Okej, den kan försvinna. Det tog bara en väldigt lång tid. Okej. Okay. Men det är typ samma sten som jag plockar upp då, antar jag. Vi ska ha en campfire. Sen en simpel bed.
Och det behöver jag wood plank till. Och det får vi här igenom. Vi kan crafta så. En simple bed. Så. Hey, quest complete. Vi springer till det här campet. Kan inte jag bara bosätta mig här? Det verkar inte vara en... Åh, en kista! Kan vi... Hehehe. Åh! Pengar. De är mina. Kan man dricka från ån här eller? Jag kan inte bara sätta ner huvudet och börja dricka nu. Hur får jag ta på mat sen då? Jag antar att jag måste göra typ en pilbåge. Jag tror det fanns här va? Wooden bow. Rope. Jag är rope av fiber. Kanske jag behöver mer fiber. Okej, vi gör en pilbåge. Nähä, just det, rep. Hur många rep behövde? Två. Så, och sen så gör vi... Nähä. Det är 10 pilar gör vi. Så. Hur... Okej, så man kan crafta kläder. Eller man ska kunna göra det sen, antar jag. Okej, vi testar att skjuta en pil bara. Vänta, jag har inga pilar. Crafta inte jag pilar. Jaha, okej, vänta. Okej, nu fattar jag. Så jag måste reloada först sen. Okej, alltså inte... Ah, okej, den hamnade precis där med cross... Crosshair var någonstans. Okej. Okej, vi testar att springa till staden och se om... om man kan dricka här någonstans. För min gubbe verkar vara törstig. Här verkar det finnas fiskar. Kan jag köpa fiskar här typ? Kan jag få ta ett fiskespö? Vad tjena? Boxcontain. Okej, så här kan man köpa... Köpa... Jag vet inte riktigt exakt vad det här är, men vi köper det i alla fall. Så nu kan vi fiska väl och det börjar bli mörkt ser du som. Jag gillar ändå att det finns så här AI, alltså liksom man kan se typ folk som rider och sånt. Couch. Okej, så här kan man köpa djur. Antar att det är till sin gård sen när man bygger en egen gård. Har jag en cowboyhatt? Jag har ingen cowboyhatt. Jag köper en cowboyhatt bara för att jag måste ju vara en cowboy. Ja. Not enough money. Men vänta, vad är det här för pengar då? Varför har jag pengar här men... What? Vänta, om jag droppar detta. Oh, what? Okej. Okay. Ja, nu har jag mer pengar. Nu vill jag ha en natt. Så ja. Sen så ska vi... Och den ger armor till mig också. Så ja. Ge armor på en hatt. Nice. Ammunition kan man köpa... Givet här. Oh! Vi måste ha en revolver. Vänta, varför har jag då en bow? När jag köper en revolver? Okej. Okay. Ja, nu har jag en revolver i alla fall. Men om man kan råna banken sen. Jag vill typ nästan testa det. Det känns som att jag måste dricka för att det känns som att... Supply här kanske. Vi kan köpa vatten. Can apple, empty, water. Här kanske. Den kanske vi kan fylla med vatten. Vi köper några sådana. Milk. Se om vi kan dricka det.
Antagligen kan du väl dricka cow milk. Drink. Så ja. Okej, då har vi fattat det i alla fall. Jag måste testa nu. Som avslutning av videon så rånar vi banken. Jag får pengar. Gold bar. Så ni vill inte ge mig pengar, antar jag. Vad är man skjuter? Ja, vänta. Volvo box open. Så, nu. Vänta. Ja, nu. Okej, okej. Förlåt. Jag menar inte. Akta på dig. Okej. Vad händer? What the? Varför är jag så konstig animation för? Okej. Okej, nej men vi springer från. Jag har lågt HP. Okej, jag kan reloada, men animationen är fortfarande jättekonstig. Okej. Jag springer. Vänta. Okej, ta fram fiskespöet. Fixa den animationen. Okej. Nej, är jag fast i den här animationen igen? Vad är det här? Hur fastnar jag ens i det? Ah, okej, så jag har ingen duckanimation nu helt plötsligt. Eller jag har det, men ändå inte. Ja, man märker ju vilken alfa det här spelet är. Men jag har förhoppning om att jag kan faktiskt... Okej. Där har jag fixat fiskespöet så. Ja, jag har förhoppning om att det här kan bli ett bra spel. Okej. Okej, så vad får jag ta på en häst? Kan jag köpa en häst? Här. Jag har några råd exakt med en häst. Så. Så. Ride. Oh! Yeah! Kom igen så mellan här. Åh, det är precis. Titta, det var coolt. Nu rider vi. Yeah! Jag är så grym faktiskt. Världen känns ju lite tom redan, om jag ska vara ärlig. Jag vill inte klaga för mycket liksom, för att jag ser ju där uppe att det är alfa 1.0.1, så det är liksom, och det visades igår och det är early access, så det kommer ju definitivt förbättras med mer patches och sånt. Så det skulle vara kul att se vad de kan lägga in i detta spel faktiskt. Det är nog ett spel man just nu är liksom spelet kanske att man, alltså man kan nog lätt tröttna på det tror jag. Men sen samtidigt så finns det potential. Okej, ni vill skjuta mig. Kan jag skjuta er? Okej! Vänta, jag kan inte ens skjuta er. Jag missar, va? Jag kan inte skjuta er! Okej, det här är orättvist. Ja, ni verkar inte bry om att jag står stilla och skjuter på er. Kan jag ens? Det är kanske så att... Det känns inte som att jag kan döda dem. Jag kan faktiskt! What? Varför? Okej, jag klev av hästen av någon anledning. Jag gillar inte att min häst står mitt uppe i...
Åh oh, nej, nu är jag fast. Åh oh, nej, jag är fast i den här animationen igen. Fiskspöt. Okej. Åh. Okej, se. Okej, det här vapnet verkar vara riktigt dåligt. Nej. No! Min häst. Varför är jag nu? Smaka fiskespö. Yeah! Ah, vad ska ni göra nu? Okej. Det verkar inte funka. Det gäller att jag går in melee mot några som har liksom vapen på sig och ändå tar jag dem. Jag måste säga att de har väldigt mycket HP för att liksom... ja. Klara av skott samtidigt som de får en yxa i sig. Kom igen, så. Okej, loot, vad har du? Corn och pengar. Tackar jag. Min häst dog ju. Det var inte så bra. Nu måste jag springa hela vägen till stan. Okej, så nu har vi äntligen kommit fram till staden igen. Jag skulle behöva... dricka, vad var det man gjorde det nu igen? Det börjar bli natt nu och videon kan bli ganska lång, så det finns egentligen bara en sak kvar att göra. Saloon party! Woo! Woo! Saloon party! Woo! Okej, ge pengar nu. Han typ bryr sig inte ett dugg. Okej, nu är det pengar. Åh! Oh! Okej, nu skjuter den alltså. Nu skjuter. Nej! Jag har fastnat. Vad skjuter de åt? Jag är inte ens där. Eller vad är det som händer? Vad skjuter vi åt? Okej. Okay. Låt mig få komma ut där. Ni får ha det så kul där i alla fall. Jag ska köpa en häst. Tack så mycket för att ni har kollat på den här videon. Hoppas att ni tyckte att det har varit en rolig video. I så fall får ni gärna tumma upp videon, prenumerera och skriv gärna i kommentarerna om vad ni tycker om det här spelet. Om ni vill se mer när det kommer fler patcher och sånt där. Så ja. Tack ännu en gång för att ni kollade. Så hörs vi snart i nästa video. Hej då!